dette meg, som tar et av de 100 valgene vi tar hver eneste dag. Valgene blir et mønster som det livet man lever, men det klart at det finnes et mønster gjør ikke nødvendigvis valgene smarte. Så han kommer slapp av. Han lånte resten av penger som jeg arvet fra tanta min for å betale bilen, så... Har han lånt penger av deg også? Yes. Faen, han lånte 200 000 av meg, penger jeg har tatt på huslånet mitt. Ja, da vi tre. Jeg visste ikke at han hadde lånt av dere. Nei, men fy faen, hvis Rebecca får vite dette her, så kan jeg bare flytte ut. Vi hadde om pengarna. Jag har brukt 8 år på skolan och jag nekter att låta dere to ödelägga detta här, skönjer du det? Han hade 3,8 kilo kokain liggande i bagagerummet. Sagt att nå så är det någon som har tappat 2,5 miljoner cirka. Glenn skulle hämta ett paket. Nu är varken paketet eller Glenn här, men det är du. Men du ska ta tag i patienten vår! Fan, det helt jävligt när jag sitter och hör konkurren ditt. Bara håll dig i livet du så. Så ska jag ordna det här. Må du fucka upp alla chanser du får, eller?